Exakt. Hej, jag heter Nils Burman. Fyllde nyss 37 år. Fick nyss mitt andra barn. Jag har två döttrar hemma. Och är uppvuxen i Lund. Jag undervisar i matematik och naturkunskap på Realgymnasiet i Lund. Här har jag jobbat sedan 2014, så det börjar bli några år nu. Jag tycker det är toppen att jobba på Real i Lund. Jag har kul nästan varje dag jag går till jobbet. Här finns fantastiska kollegor. Många i nästan samma ålder som jag. Vi har väldigt roligt på jobbet. Och så alla underbara ungdomar som man får chansen att jobba med varje dag. Något som inte alla vet om mig. Jag stod på min första stora scen när jag var 8 år gammal. Då var jag med i en uppsättning på Malmö Opera. Och sen dess har jag stått på många olika scener i många olika sammanhang. Jag tycker det är jättekul att sjunga och skådespela. Och en del av varför jag valde läraryrket är just att man har en scen att stå på varje dag framför sina elever.